Men för övrigt är det drag i spjället. Hur många man är ni anställda i ditt företag idag? 55. 55 stycken. Vilka länder jobbar ni? Norge, Danmark, Sverige. Och huvudsaklig sysselsättning, det är mellan två stålskenor, va? Ja. Spårbunden trafik, järnvägsreparationer och sånt. Och det finns ju vissa behov. Ja, det låter så. Så det är en stor marknad som ligger framför er. Och ett stort grattis säger vi. Och en jätteapplåd till Hardy Skog som är årets företagare i Hallstahammar. Här Peter. Jättegrattis, du kan vara kvar här Hardy. Du är ju så lätt att intervjua också så att man får väldigt korta och koncisa svar. Det är jättebra. Vi ska gå vidare, ta ett steg tillbaka för här kommer flera upp på scenen nu. Vi ska dela ut utmärkelser i fyra kategorier av företagare i Hallstahammar. Jag tänkte börja med årets grundbult 2011. Det är följande. Det står så här i motiveringen. Kolbäcks gästgivaregård är ett historiskt gästgiveri som har drivits sedan 1670. Marianne och Jarmo Koskela är dagens krögare och driver Kolbäcks gästis med stor entusiasm och med nytänkande idéer. En historisk och smakrik grundbult med anor. Här kommer nog nästa generation tror jag upp för Marianne och Jarmo kunde inte vara med här idag. Men vad har vi dem på plats? Jajamensan! Här kommer de. Välkomna upp på scen. Och då måste jag be om namn här nu, för jag är osäker på det. Jonathan. Eriksson. Joakim Eriksson. Och ni är nästa generation på Kolbäcks gästis. Hur känns det liksom när man ser här på pappret 1670 startade? Det var ju till och med innan jag föddes. Ja, det är ju ett tag sedan. Ja. Oj. Skräker de se några saker. Ja, tyvärr kunde inte Marianne och Jarmo närvara här idag. Och de är väldigt ledsna över att inte själva kunna stå här och ta emot den här fina utmärkelsen till Kolbäcks gästgivargård. Men de hälsar att de är väldigt glada, stolta och tacksamma. Vi har en utmärkelse också som heter Årets inspiratör 2011. Jag läser. Fotografen Anders Geidemark är en mästare på att tolka stämningar med sin kamera. Han inspirerar med bilder, ljud och texter i både levande visningar och i tryckt form. Anders är en fantastisk inspiratör, en skicklig föreläsare och god ambassadör för Hallstahammars kommun i hela världen. Det är då Anders, en jätteapplåd till Anders. Grattis. Vill du säga något? Redan nu eller? Tack gärna, jag säger gärna någonting. Men nära, nära. Jag brukar låta för mycket när jag börjar en sån här. Jag hoppas det inte... Är det bra? Låter det bra? Kära vänner, jag måste säga det. Jag försäkrar er. Det finns årets inspiratör. Jag kan inte smälta det riktigt. Det finns ingenting som jag hellre skulle önska att vara just nu än årets inspiratör. Och är det så att det finns någon som anser och tycker att jag... Om så bara till liten del kan uppfylla detta hedervärda epitet så gör ni mig oerhört glad. Det ska ni veta. Det ska ni veta. För inspiration, det är ett av de underbaraste ord jag känner till. En uppstickare. Årets uppstickare. Jag läser de här fyra raderna. Jonas Lundström, denna Norrlands vind som svepte ned över Hallstahammar och satte Skansen Brukshotell på Sverigekartan. Med grillaftar, musikcover och en entusiastisk personal har han lyckats marknadsföra den nya showrestaurangen på ett fantastiskt framgångsrikt sätt. Vilken uppstickare! Var har vi Lundström någonstans? Är han här? Där kommer han! Egen hög person. Och om vi inte är snälla så tar han också en ton, men vi kanske ska ta det här först. Jonas, välkommen upp! Vill du säga någonting direkt eller vill du krama tjejerna först? Du kramar först, okej. Okay. Ja. Det är ju så
det här att om jag är rätt underrättad så är ju Jonas en Peter Pöck, va? Och de är ju inte lätta att dra ur hålorna så att säga, så det är definitivt. Men du är ju halvhalsning redan, tidsmässigt tror jag. Ja. Vad jättekul. Nu får du säga några ord. Om du kanske också känner dig inspirerad av det. Gör det då. Verkligen. Nej, vi är ju norrlänning, vi pratar inte så mycket. Så att, tack så mycket, det är oerhört, oerhört stort. Det värmer verkligen. Jag ska fortsätta jobba och vi ska driva och vi ska bli en riktigt, riktigt, riktigt fin anläggning som vi ska dra folk från hela södra Sverige. Ja, hela Sverige ska vi dra till Hallstahammar. Så att... Sen har vi mässfest ikväll, det kan jag ju nämna kanske. Börjar klockan 18.30 för er som ska komma och äta. Och sen klockan 21.00 så kan man bara komma. Rebecka, hur mycket... Jag vet inte, jag tror vi har biljetter kvar. Har vi biljetter kvar? Vi har biljetter kvar. Två sista. Det kan vi köpa i montern här. Men mycket till, jag ska inte stå här och säga så mycket mer än så här. Jag heter Jonas, jag är här på halvtid. Jag driver företag i Norrbotten också, men en fantastisk kommun och fantastiska människor jag fått träffa under den här resan. Så, tack! Tack Jonas och lycka till både du och hela personalen som driver Brukshotellet. Som vi säger, Skansen Brukshotell ska vi säga. Nu ska vi gå över till ett aktuellt namnbyte. Vi har en ny utmärkelse för året. Och det är någonting som vi kallar för årets exportföretag 2011. Det innebär att företaget ska under året ha nått exceptionella exportframgångar med större andelar på världsmarknaden och därmed ökat lokal produktion och lönsamhet. I Hallstahammar har Sandvik Heating Technology, mer känt som Kanthal, en produktion som till 98% går på export. Det är ortens största företag som i år har varit verksamt i 80 år, vet vi. Det leds framgångsrikt av vd:n Jonas Gustafsson. Det är en värdig vinnare till utmärkelsen årets exportföretag i Hallstahammar 2011. Välkommen fram Jonas Gustafsson från Sandvik Heating Technology. Välkommen upp på scen. Grattis säger vi. Nu får du krama tjejerna direkt så har vi det avklarat. Och du ska få chansen att säga någonting, men jag vill ta chansen att fråga dig någonting nu, för jag vet att du ska, det är ju allmänt känt, gå vidare till en ny position inom Sandvik. Vad tar du med dig från Sandvik i Hallstahammar till din nya position? Tack så mycket och tack igen för det här priset och tack och alla anställdas vägnar på Sandvik här i Hallstahammar.